Perfekt. Jajamän. Ja. Mitt namn är Cecilia Bornestav. Jag driver då Tallträdgårdsbyrå. Och jag tycker att yrkeslivet ska drivas framåt av nyfikenhet. Eller det är så jag drivs framåt, åtminstone. Och det är väl det som kanske får mig ibland på lite oväntade spår. Men det är också det som kanske kan ge lite så krydda i arbetslivet, kan jag tycka. Och jag vill berätta lite mer om det idag. Så jag kommer att fokusera dels på hur min resa sett ut dit jag är idag och hur det ser ut idag. Och också lite tips på sånt som har hjälpt mig, som kanske kan vara till nytta för någon av er, vem vet. Jag har haft nära 20 olika jobb genom åren. Och det kortaste uppdraget jag haft var under en dag och det längsta uppdraget, det pågick över 8 år. Så det har varit väldigt olika, lite spridda skurar där. Och att bli trädgårdsingenjör som jag är idag, det har varit en ganska lång resa dit. Jag började att studera medie- och kommunikationsvetenskap efter gymnasiet. Och det var väl egentligen... Det var väl något som jag bara liksom plockade upp så där för att jag var rädd för att bli arbetslös. Jag visste inte riktigt vad jag skulle göra. Så jag hoppade på en kurs, en restkurs, och så bestämde jag mig för att jag vill jobba som kommunikatör i framtiden. Så då följer jag det här spåret. Och jag gjorde det. Det var väl inte då så luststyrt eller nyfiket. Liksom sprungit ur någon nyfikenhet som jag kanske mer förespråkar idag. Men så blev det i alla fall. Och jag jobbade som reporter i några år. För några lokaltidningar och några turisttidningar. Sen gick jag vidare till att jobba som kommunikatör. Så det var väl det som var någonstans målet, stå med utbildningen. Och jag hamnade på det stället där jag hade tänkt mig att vara, eller det jag önskade att vara. Men det var inte så kul som jag hade hoppats på. Och det berodde väl framförallt på att det fanns en sån hög arbetsbelastning och krav utifrån som jag inte kunde leva upp till. Så därför så blev det så att jag brände ut mig när jag var 25. Och det var ju kanske inte riktigt det jag hade hoppats på att hamna. Men jag lyckades väl ta igenom mig där på något sätt. Och sen så kom jag tillbaka till min arbetsplats. För jag kände ju också att jag ville vara duktig och slutföra och fullfölja det jag hade tänkt mig och det jag hade sagt att jag skulle göra. Men det kändes inte kul. Och jag tittade ut på mina kollegor som jobbade ute i... Eller mina kollegor, ja, jag jobbade på en kommun och jag tittade ut på mina kommunkollegor som arbetade i parken ute på parkskötsel och blev lite avundsjuk på dem. Att de gick där ute i sol och regn och blåst och att det såg ganska härligt ut att liksom få jobba fysiskt. Så jag började tänka på det där med liksom att jobba med grönska på något sätt, men var lite osäker på hur. Men jag ville i alla fall komma ifrån det där med luncher i farten och jobba dygnet runt med saker som inte drev mig. Så jag började tänka på det här med, kan man verkligen utbilda sig igen innan man har fyllt 30? För då hade jag ju redan en kandidatexamen. Så det kändes ju lite så speciellt att välja den banan igen och studera. Men jag hittade Alnarp och jag hittade trädgårdsingenjörsutbildningen. Och tyckte att det var väldigt tilltalande just det här med att få jobba med grönska på ett kreativt sätt. Och kanske inte enbart fastna i att jobba med skötsel på säsong. För jag tycker att det är väldigt härligt att vara ledig på somrarna också. Och hade väl någon längtan om att få jobba hela året. Och framförallt att jobba vinter också. Det här skavde väl lite då. Får man verkligen utbilda sig igen innan man fyller 30? Och där kommer jag fram till att ja, men det är väl klart att man får göra det. Vem bestämmer något annat? Och speciellt också när jag hade hamnat där i att jag till och med brände ut mig. Det var ju någonstans en brist på kontroll, höga krav och att det inte var kul. Det var liksom ingen bra kombination på något sätt. Så att jag bestämde mig för att testa. Så jag skickade in mina antagningsprover till trädgårdsingenjörsprogrammet. Lite på vinst och förlust, för jag visste inte vad jag hade väntat mig. För jag hade hört det att det var många som sökte och få som kom in. Men jag fick komma på antagningsdagen på SLU. Och det var ju en fantastisk upplevelse att få komma dit en solig vårdag i maj.
och få uppleva den här platsen och potentialen. Så det lever kvar fortfarande som något slags magiskt skimmer. Och när jag fick reda på att jag fick en plats på utbildningen, då kände jag bara att jag måste ju hoppa på det här tåget och testa. Så jag flyttade 50 mil söderut, tog tjänstledigt från mitt jobb, kom bara dit på somrarna för att arbeta igen som kommunikatör och parkingenjör. Ja. Och ni vet ju om, ni går, läser väl på Alnarp, gissar jag. Och där är tempot högt. Det är väl lite känt för att det är ett högt tempo på något lustigt sätt. Men det är väl också därför vi får med oss mycket. Men tidvis är det ju pressat, såklart. Mycket att göra. Men jag tyckte att det var som rena retreaten mot vad jag hade gjort innan. Just därför att lära känna massa nya människor. Ja, från olika platser med olika erfarenheter och åldrar. Och få lära mig massor av personal som, ja men föreläsare som både är ute i arbetslivet och har forskningsinriktning. Så jag försökte ta vara på den här tiden på olika sätt. Lära mig så mycket som möjligt och njuta av platsen. Kramade också ur sista där i årskurs 3. Jag drog ner till Haag, i Nederländska Haag, för att göra mitt examensarbete. Verkligen ville testa. Det kanske var någon slags 30-årskris också, jag vet inte. Men det var ändå just det här att få den här möjligheten, så tycker jag att man kan passa på och göra något kul av det också. Ja, och det här med företaget då? Vi kommer in på det. Jag var med på Malmö Garden Show med en utställningsträdgård 2018. Och det var i årskurs 2 för mig, just det. Så då tyckte jag att det kunde vara lämpligt att starta ett företag i samband med det. För att se om det skulle komma in några förfrågningar på trädgårdsdesign eller något annat. Och även det här textskrivandet då. Så jag valde att smyga igång lite smått. Och det kan jag verkligen rekommendera. Om ni inte har startat företag och känner att ni skulle orka med att testa på. Så ta den chansen och pröva vingarna redan under studietiden. För det... Jag tyckte att det kändes mindre pressat, tanken på att få testa redan innan, än att så där från dag ett efter examen känna kravet att gud, nu ska jag leverera här för att kunna försörja mig och få en inkomst direkt. Så ja, för mig var det värt att lägga lite tid på det och känna efter. Och där, ja, ni känner ju till Venture Lab eftersom ni är med här nu. Men det finns ju jättemycket potential. Jag fick massa bra tips från företagscoachningen som har varit värdefulla. Och det var väl det som kickade igång mig i starten. För att få någonstans reda ut de här idéerna som jag hade. Och få en tanke om på vilket sätt jag ville arbeta i mitt företag. Vilka spår ska jag gå på? Hur skulle jag kunna göra? Och där fick jag väl också de här tipsen då om att ja, känns det läskigt att gå in på det nya med trädgårdsdesign och trädgård, använd då även din tidigare erfarenhet med skrivande. Så där kom det med in i bilden. Så jag var väldigt positiv efter de här mötena och kände mig väldigt peppad. Så det kan jag rekommendera att testa på. Och det här med skrivandet, det kommer tillbaks framförallt när jag var på en branschdag trädgård på Alnarp. Så bestämde jag mig för att ta tag i att diskutera med olika företag på branschdagen. Gå runt och mingla lite grann, prata med företag jag tyckte verkar spännande. Och det var ett av företagen, ett förlag som jag nu skriver för på frilansbasis. Så då började jag redan då och skrev lite på några uppdrag. Och idag så jobbar jag 40% med det skrivandet för det förlaget. Så det gav utdelning. Jag började också med att ha trädgårdsdesign som en del i mitt företag. Men jag hinner inte det längre, för nu har jag så pass mycket andra saker. Jag gör även en skötselplan till Lunds pastorat just nu på 60%. Jag jobbade lite med skötsel där under förra året och gled in på det här under tiden.
med Göran Skötseplan för drift och förvaltning av deras kyrkogårdar. Och sen så läser jag även en masterkurs då vid sidan av. Men det är sån där bonus bara för att det är kul. För att det är så kul att lära, tycker jag. Och ha den här mixen. Och jag vet inte hur det är med er, men jag kan vara lite inrutad i den här tanken om att man ska ha en fast anställning och jobba de här bestämda tiderna, att det är det som räknas. Och jag kan glömma bort mig ibland att jag liksom tänker att oj, nu måste jag gå och leta efter en fast tjänst. Du måste söka jobb, du är arbetslös och då måste du ha en fast tjänst. Men jag, sen får jag liksom dra tillbaks och titta liksom i perspektivet att jag har uppdrag så att det räcker till mina arbetsdagar. Jag tjänar så pass att jag klarar mig. Det är väl inte så att jag skulle säga att jag är superrik av det jag gör nu, men jag tycker att det är kul och jag klarar mig på det. Så just i nuläget vet jag inte varför jag skulle söka någon tjänst kanske heller. Men, jag har kontroll över mitt arbetsliv nu på ett sätt som jag inte tycker att jag haft innan. Och är det så att det är något uppdrag som kommer in som jag inte känner så mycket för, att det inte känns roligt eller att jag får vånda av tanken på det, då kan jag ju faktiskt strunta i och ta det. Och det är ju väldigt förmån och lyx att kunna göra så. Så nu är det en solig och fin dag. Då kan jag ta några timmar ledigt och dra ner till stranden och sätta mig där. Och så kan jag jobba när jag kommer hem på kvällen. Eller bara liksom köta på en regnig dag. Så det är ju en superlyx. Och jag har aldrig tråkigt. Det låter kanske jätteklyschigt och en typisk företagargrej. Men det är så jag upplever absolut. Det mixen gör att det blir spännande. Sen tänkte jag komma in på några uppmaningar. Om sånt som jag tycker har hjälpt mig på vägen. Och jag börjar med ett ord som jag egentligen inte tycker om själv. Om någon säger det här, men ge dig ut och mingla så får jag liksom så här obehagsrys. Det jag menar med det är väl egentligen att ta tillfället i akt att prata med folk som kan föra dig framåt. Eller som ger dig någonting i ditt fortsatta yrkesliv. Det kan ju vara den här typen av sammanhang. Ni har ju hittat hit för att lyssna. Men det kan ju också vara normalfallet branschdagar. Jättebra att kliva in och det kan kännas superläskigt att gå fram och fråga. Men förbered innan. Kolla vilka som ska vara med och förbered lite frågor. Så behöver det inte bli det där kallpratet som är så obehagligt, tycker jag själv. Och är ni trädgårdsingenjörer? Gå med i Trädgårdsingenjörens Riksförbund. Det finns ju också möjlighet att ta kontakt med branschen. Eller hör av er direkt till någon som har en tjänst som ni suktar efter. Det kan ju vara bara för att, det behöver inte vara för att säga, har ni något ledigt jobb eller så. Utan det kan ju handla om att höra hur har den personen hamnat på den rollen har idag. Kanske ser ni något mönster av i vad ni själva skulle kunna gå för väg. Om det är någon kunskapsbit som ni behöver bygga på eller så. Det tycker jag har varit vettigt för mig genom yrkeslivet i alla fall. Och det kan också vara att ha kontakt direkt med en arbetsplats som ni tycker verkar spännande. Bara höra vad som krävs för att få arbeta där. Och nu är det ju lite svårare när man inte kan ses på samma sätt. Men det kanske går att ta en utomhuslunch eller en kaffedejt via Zoom. Rikta in på det som är intressant istället för att fastna i det här med vad är det för lediga tjänster. För det kan också vara lite pressande kan jag tycka. Bara sitta och titta på de här gröna jobb och sådana sidor. Och sen kan man också se det som att när de här jobben, lediga jobben som finns på gröna jobb, det kan man mer se som en önskelista också än att det är en kravlista. Man kanske inte uppfyller allt på listan, men några bitar som man kan trycka på. Och nästa punkt, det är att våga fråga. Och det är väl egentligen, det löper väl i det jag precis sa, att ring företag, prata med dem, personer som ni inspireras av på något sätt och ställ frågan. De flesta är väldigt öppna för det och upplever väl kanske att man är mer ödmjuk än när man vill liksom briljera med sina kunskaper. Att
försök att väva in istället och ställ frågor. Var nyfiken. Och nästa punkt är prestigelösheten. Att vara prestigelös. Det kanske får vara så i början av en ny karriär att vi får kanske harva på lite i början. Ibland är det ju så att man kanske inte får det perfekta jobbet direkt. En del har ju jättetur och bara direkt efter examensdagen så glider de in på det där jobbet som de hade fantiserat om. Andra vet inte alls vad de vill göra eller kanske måste testa sig fram. Och jag tänker att allting som man gör har man ändå nytta av på något sätt. Oavsett om det är en anställning eller någon livsupplevelse så kan man kanske koppla det till det som man ska jobba med sen. Och fundera kring vad är det jag har fått med mig för någonting som kan vara till nytta för mitt framtida jobb. Och det är ju också en stor konkurrens inom den här branschen, den gröna branschen också. Och speciellt om man vill stanna i Skåne så märks det vilket tryck det är till. Söker man en skötseltjänst så kan det liksom vara flera hundra sökande. Och så tycker man kanske själv att ja, men nu har jag ju läst den här universitetsutbildningen, då borde jag ju få en plats. Men det är inte alltid självklart det heller. Även på den typen av tjänster som kanske outbildade personer kan få någon annanstans i Sverige. Men se varje uppdrag som att det är ett sätt att vässa kompetensen och få kontakter. Och liksom ja, vässa det här hantverket som det är att jobba med det ni vill göra. För min del då, inom det gröna. Och om man då befinner sig på ett jobb som man inte tycker är jättekul. Eller som kanske inte är det man har tänkt sig. Jag berättade att jag jobbat med skötsel under förra säsongen. Det var mer, jag kände att jag behöver fylla på den här kunskapsluckan jag har om ren fysisk skötsel. Så därför så tog jag den säsongen med det. Och det kanske inte är sånt jag kommer vilja göra över tid. Men det var rätt så vettigt för mig att vara där och då. Och jag kunde, jag funderade på saker som man kan utveckla i organisationen och passade på att liksom fundera kring det och ställa frågor till min chef om det. Och det ledde ju nu till att jag fick göra den här skötselplanen för Lunds pastorat. Och det kändes ju som en bonus också att om man bara visar lite intresse så kan man ju få någonting mer också. Det kanske inte alltid är så, men det kan vara värt i alla fall om man sitter med idéer att se vad det kan finnas för möjlighet att göra någonting där. Rent allmänt att bara man kan se sig som en lärling ett tag. Men ändå alltid ta betalt. Eller alltid, men oftast ha betalt. Kanske kan vara så att jobbar man med trädgårdsdesign kanske man kan ge till någon kompis i början, göra två uppdrag gratis. Och sen så ha en period som man sätter ner priserna på den tjänst man har tänkt sig att utföra. Om det då är trädgårdsdesign till exempel, ta halva priset under en månadstid eller två månader. Men var noga med att det ska framgå sen till kunden så att den vet det faktiska värdet av det som ni utför. Så att det syns på i avtal och faktura. Så att ni inte fastnar i en viss prisnivå, kanske en prissättning som inte känns glädjande över tid. Men det är klart, i början innan man har lärt sig sitt hantverk så tar ju allting väldigt lång tid. Så i början när jag satt och gjorde några trädgårdsdesignlösningar och räknade på timpenning så var det ju liksom ingenting. Det kändes som att jag skänkte bort det. Men å andra sidan så är det ju där återigen hantverket och att förfina det. Det kommer ju gå snabbare med tiden. Och det är väl där jag har mitt skrivande då, att den har jag kunnat backa upp med som underlättat för mig. Att där har jag skrivit så pass många artiklar så att det kan jag skriva snabbt och då få min inkomst via det också. Och det kan ni fundera på om ni har någon annan erfarenhet som ni skulle kunna kombinera med det som ni utbildar er till nu. Eller om ni vill gå all in på det som ni utbildar er till. Men det kan, vara beredd på att det kanske tar tid i början. Jag är en sån som inte har tålamod i sånt och vill gärna kunna köra liksom 100% från start. Men man får ha lite is i magen tror jag. Och det är ju det här med att testa också. Och det kan ju vara jätteläskigt att hoppa på otrygga anställningar. Jag satt och tittade här på
vad jag hade gjort innan, och det blir nästan 20 jobb, och jag har hittills haft, jag tror det är 2 månader som jag har varit arbetslös sedan 2006. Och det låter ju väldigt lyxigt kanske, för att det är många som hamnar i arbetslöshet, men det har varit så många otrygga anställningar som jag hoppat på bara av rädsla för att halka utanför. Men jag, ja, de kanske inte alltid har varit jättemeningsfulla, de anställningar jag haft, men någonstans tror jag att jag har fått med mig något till det jag gör idag, så att jag kan dra nytta av. Så man behöver inte se det som förgäves om man inte får sitt toppjobb. Vad det nu är. Så. Jag hade en kompis på utbildningen som hela tiden sa, lita på processen. Och det tar jag med mig när jag känner mig lite otålig. Att det är en sån bra grej att ha som mantra. Att saker kan ta tid, men om vi är aktiva i att vilja framåt, så kan vi ändå kanske se det som att man kan acceptera att det är en process där vi befinner oss i att läsa en utbildning eller testa på olika jobb. Och ja, var inte rädda för att testa just det här också, att göra lite olika saker, kombinera. Att inte bara tänka pengar och fast tjänst, att det är det som räknas, utan det kan ju vara väldigt blandat. Det beror ju på hur mycket trygghetsnarkoman man är. Men jag är nog egentligen ganska mycket trygghetsnarkoman. Men har fått lära mig att släppa det lite efterhand. För att jag märker att jag har roligare nu än vad jag hade innan. När jag hade mitt trygga, fasta jobb. Och jag har nog ett behov av variation också. Så det märker jag att det blir mycket roligare av mixen. Och sen det här som jag sa i början. Våga vara nyfiken. Det kan man väl kanske ha som en sån här allmän grej, att vara nyfiken på andra människor och situationer, fundera kring hur saker har lösts som ni är intresserade av. Men jag tror att man kan liksom utvecklas både personligt och professionellt av det. Och ja, som sagt, alla erfarenheter som man har med sig i livet kan man ha nytta av på arbetsplatsen. Jag tänker bara alla möten man har med olika människor längs med vägen, att det är också sånt som man kan ha nytta av sen vidare, att man förstår sig på hur man funkar själv och hur andra personer kan fungera. Ja, men unna dig ha kul på jobbet och att utvecklas i det du vill lära dig. Jag vill inte sätta någon press i att alla måste plugga någonting när de jobbar, eller att man startar företag när man pluggar, eller liksom mixen, men bara att gå in i något slags mindset av att tänka lite utanför det vanliga tror jag kan vara ganska vettigt. Ja, sen gjorde jag en liten hemläxa här. Vi får se om jag kan lyckas förmedla den, vad det var jag tänkte här. Men först och främst bara tänka kring det här med vad är det du vill göra. Om du har någon tanke om vad du skulle kunna tänka dig att jobba med, så bara lista ner det. Vad har du med dig, vad kan du för någonting, vad är det du lär dig just nu kanske som du vill gå vidare med eller kanske bygga vidare på. Ja, precis, och erfarenheten är att allt som man har med sig kan man dra nytta av på något sätt och kombinera och se de här mönstren och plocka med dem in i yrkeslivet. Bara som exempel, om man vill starta en kommersiell odling och där man, ja, du kanske sitter på kring designutbildningen och vill starta en kommersiell odling, och det du har gjort innan, det är att du har jobbat på en hamburgerkedja och som jordgubbsförsäljare. Och på hamburgerkedjan så krävs det att man har, ja, att man har god kontakt med kunder, att man är arbetsvillig, jobbar i ett högt tempo, man kan jobba fysiskt. Jordgubbsförsäljare, det kan jag tänka mig att det kanske inte är jättekul alla gånger man sitter där under sitt parasoll i stekheta solen, men det kräver någon slags uthållighet att lyckas få dagarna att gå och ändå vara kvar, som man också kan ha väldigt nytta av då i odling, framförallt där det är väderförändringar och att vänta in grödor som ska växa, men också konsumentbeteendet, man ser hur kunden väljer bland jordgubbar. Att det kanske var ju jättesvårt beskrivet, men bara liksom sådär att det kanske finns någonting i allt som man kan ta med sig in i
nästa skede. Ja, och jag, på tal om det här med nyfikenhet då, så kommer jag till en liten frågestund. Ni kanske hade tänkt er någonting innan, att det här är det jag vill ta reda på idag och vill veta mer om. Ställ jättegärna det som fråga, så ska jag se om jag kan utveckla det vidare på något sätt. Är det någon som har en fråga? Jättebra, Cecilia. Det är väl toppenbra att kunna ställa era frågor nu och få lite känsla av vad ni kan tänka på. Jag tycker det var en väldigt bra föredrag om vad man faktiskt, vilka steg man faktiskt behöver gå igenom. Jag tycker det är bra att du tar upp hela den här läskigheten. För det känner man, alltså det är väldigt få egenföretagare som sagt, ja men det här var hur lätt som helst, det var inte läskigt alls. Så att våga ta den och våga fråga sig själv, tror jag är väldigt viktigt. Men kör nu på, folket. Jag var lite nyfiken. Jag undrade, för det första, när du startade din tallträdgårdsbyrå, och vad du kände var liksom det som du hade behövt höra just i den uppstartningsfasen, i och med om du gjorde det samtidigt som du var student. Hade du gjort om någonting idag? Ja, men för jag startade där då i årskurs 2, 2018. Och jag kände väl egentligen inte att det här med företagande var något som föll sig naturligt för mig. Jag har väl gått och tänkt lite på det under utbildningen, att det verkar som att många verkligen hamnar i egenföretagandet av de som läste Tring Design då, som jag läste trädgårdsingenjördesign. Men jag tyckte själv att det kändes lite läskigt. Det här som jag sa också, att jag är så inrutad i att man har ett fast jobb, eller så här, det är det som är målet, att någon annan anställer mig. Så det kändes väldigt konstigt att ta det steget, så att det var väl den osäkerhet jag hade fick jag hjälp via Venture Lab. Det var det som verkligen peppade mig, för att annars så vet jag inte om jag hade liksom haft de verktygen med mig. Det hade kanske tagit längre tid i alla fall, så tror jag. Jag fick med mig modet på något sätt. Och också det här att bena ut, vad är det jag ska göra för någonting? Jag tror att jag bara satt och sa där i fåtöljen inne på Venture Lab där, att men jag vill jobba med trädgårdsdesign. Så här. Ja, men hur då? Ja, men privat trädgård. Ja, men det blev liksom så här coachande samtal som var väldigt framåtskridande. Så. Och när jag kom till mötena var jag kanske lite, eller man var väl ganska dåligt förberedd egentligen, att jag hade väldigt lösa tankar och visste inte egentligen vad jag skulle fråga om. Men de här samtalen gjorde att vi kom framåt, att jag fick med mig som uppdrag att inför nästa möte så ska du lista ner de här sakerna. Det kunde vara kanske göra en liten grund till en affärsplan, eller vilka jag skulle kunna tänka mig som målgrupp, och ja, den typen av saker. Så att Venture Lab tycker jag är jättebra. Så att, det var därför jag tänkte att jag hakar på er idag också. Jag vill inte säga som tycker att det är fantastiskt kul att föreläsa egentligen, men jag hade så stor hjälp av Venture Lab, så det kände att jag måste uttrycka också i det här forumet. Så nyttja den möjligheten. Nu är det väl inte att få sitta i en fåtölj och få ett glas kallt vatten serverat eller en kaffe eller så, men man kan ändå köra de här digitala lösningarna, antar jag att ni har gjort nu på Venture Lab. Det kan man absolut göra. Digitalt eller icke, det funkar vilket som. Ja, men tack. Jättetrevlig föreläsning också. Ja, men tack, vad kul. Är det någon som har någon annan fundering? Jag har en fråga. Ja. De här textuppdragen du nämnde, hur kan de se ut och vad gör du då? Då är det framförallt, ska vi se om jag hade, ja men just det, oj nu delar jag presentationen fortfarande för er, det var ju tråkigt. För det. Men här ser ni de här Viola och tidskriften Landskap. Det är väl framförallt de två tidningar jag skriver för idag. Och där har vi gjort så att jag, dels så kan jag själv komma på uppdrag som jag vill, eller skulle vilja skriva. Texter, uppslag så som jag tycker verkar spännande. Och de presenterar jag för redaktören där på tidningen. Så får hon säga om hon tycker att det är någonting jag ska gå vidare med eller inte. Och det kan också vara att hon själv sitter på uppdrag som hon vill få utförda som hon själv inte hinner med. Ja, lite så.
funkar det. Sen har jag även sålt in till andra tidningar. Det finns ju massa trädgårdsmagasin och så, men jag har märkt att det finns där är det ju ett annat sätt att leverera på. För mig, det jag kan det att skriva, kanske inte lika road av fotografering, eller att jag inte kan så mycket om det och inte heller valt att sätta mig in i det på samma sätt. Och magasinen har ju ett annat krav på bilder, och då är det ju fotografer som gäller. Här fotar jag själv. Och ibland får jag bilder, de här två fina omslagsbilderna här, eller den här bilden på hunden. Den har jag ju fått skicka till mig, så ibland har man tur och får sådana fina som funkar som framsida. Den andra bilden är från Haag när jag var där. Så den tog jag nog för att det var fint väder. Så ibland har man tur med vädret och att det löser sig. Men så funkar det. Där har vi det samarbetet. Men många har ju, ja, men som magasinen då till exempel, de har ju att man själv får skriva en artikel och sälja in. Och så får man se helt enkelt om man får det sålt. Och får man inte det, då kan man gå vidare till en annan tidning och se om det, man får napp där. Det jag tycker är skönt med att inte ha det på det sättet nu, med det upplägg jag har med det här förlaget då, det är att jag skriver när vi har bestämt någonting. Så ja, istället för att skriva färdigt en text och sälja in, för ibland kanske inte det blir sålt heller. Och det är ju tråkigt om man har lagt ner liksom 14 timmar på en text och inte får den såld. Men ja, det beror ju på vad man har för deal och vad man tycker är kul liksom. Men lite så. Nu missade jag och kanske några andra i min klass i början av föreläsningen. Vi hade en annan föreläsning. Okej. Men är det okej? Jag frågar bara, hur kom du in på skrivandet och vad har du lärt dig i det? För min del så var jag började plugga efter gymnasiet, så läste jag mediekommunikationsvetenskap och jobbade som reporter några år och som kommunikatör, så att det är liksom den bas jag har sen innan. Sen var det väl inte det jag ville göra primärt där och då i den form jag gjorde, men idag när jag har valt att då studera vidare till trädgårdsingenjör, så tycker jag det är väldigt kul att ha den nischen att få liksom kombinera det gröna fokuset med skrivandet. Sen hade jag tyckt det var roligt säkert att skriva för andra tidningar också, men det har liksom blivit den nisch som jag har valt, som har blivit. Men det är många som säger som säger så här, att ja, men jag tycker att det är kul att skriva, och därför så vill jag göra det också. Att det tycker jag är en bra start, men man kan också då, innan man säljer in sig själv då till ett förlag eller någon tidning, så vässa på tekniken först. Kolla upp vad det är för typ av textform du vill göra. Ska du skriva artiklar eller reportage? Hemma hos reportage. Läs många sådana artiklar. Försök att skriva egna. Gör lite egna testuppdrag. Eller ta någon kurs i journalistiskt skrivande. Om du klarar av att göra det vid sidan av de vanliga studierna kanske, eller vid sidan av något jobb, så tror jag att man kan ha mycket vinning av det. Så ja, vässa hantverket. Bara nu som en fullfråga där. Mm. Hur stort behov tror du finns av så här illustratörer för sådana här tidningar till exempel? Jag som inte har hållit på med skriveri, men jag... Ja, det kan ju säkert vara... Alltså jag tänker själv, ibland så är det en begränsning när jag ska göra olika saker. Jag satt och skrev något reportage om företagande här häromdagen. Och nu... Under det här året har det blivit att reportagen gör jag i stort sett hemifrån, helt telefonintervjuer. Och då får jag bilder skickade till mig, eller så får jag gå ut och fota något och vara lite kreativ. Men det blir ju inte riktigt på samma sätt som innan när jag gjorde intervjuer ute på fält. Men det här, när jag skrev den här artikeln om företagare, så jag kunde verkligen inte komma på vad jag skulle ha för bild. Men då tänkte jag just det, att illustration hade varit jättebra i ett sånt fall. Sen är kanske inte det någonting som jag hade kunnat påverka sig direkt då, att jag hade kunnat lägga in en beställning om en sån sak, men jag tror ju säkert att det hade varit bra om förlagen hade haft en sån tanke om att ha någon upphandlad eller någon liksom top of mind som man kan höra av sig till i ett sånt fall. För då hade jag ju säkert bett om att få det, någon illustration. Så att det kan vara värt att höra av dig till tidningar, fundera på vilka som
Vad är det du liksom helst illustrerar, om du har någon nisch där? Och skicka några förslag till någon redaktör. Det tycker jag absolut. Jag uppskattar själv det i andra tidningar i alla fall, när det finns sådana. Jag vet inte om ni har läst, kollat Naturskyddsföreningens tidning. Den har ju väldigt vackra illustrationer tycker jag. Den är väldigt fin. Någon som har någon mer fundering? Jag har en fråga. Mm. Jag ska inte bara kolla. Alltså när man väljer namn och så på sitt företag, hur är dina tankar kring det? Det känns så himla svårt att bestämma sig för att så här, det här ska jag heta. Det var en lång resa. Jag har väl fortfarande inte bestämt mig, tänkte säga, men nu har jag tagit det här. Men det var väl också en grej som jag tog upp hos Venture Lab. Jag vill inte ha mitt eget namn då i alla fall. Jag vill anonymisera det lite grann. Kommer inte ihåg varför jag tänkte så, men det var väl just det här att jag ville att företaget skulle säga någonting om vad jag jobbar med, men ändå vara tillräckligt öppet för att jag skulle kunna väva in olika saker. Så först så hette jag faktiskt Tall trädgårdsarkitektur, gjorde jag min logga. Sen slopade jag det för att jag insåg att oj, men då är det ingen som förstår att jag skriver också. Och så blev det så långt så att Tall trädgård och text eller något sånt där. Jag har gjort om min logga massa gånger och tänkt olika. Och jag har faktiskt fortfarande inte registrerat mitt företagsnamn. Så att det är fortfarande öppet för ändring. Men ja, jag kör på med det här i alla fall. Men det var väl just att jag tyckte att byrå var väl tillräckligt luddigt för att jag skulle kunna få in olika inriktningar. Men att ändå trädgård kom med, för att det är trädgårdstidningar och trädgårdsdesign då. Även om jag inte gör det just precis nu. Men trädgård är väl det som genomsyrar då. Så, ja. Och tall, det var väl bara något att jag ville få in någon typ av allitteration. Att te, tall, trädgård, att teerna skulle lira lite där. Och att jag tänkte att det var bra att få in en växt på något sätt. Eller så, att det också gick att koppla till nischen. Och sen är jag uppväxt på stället som heter Tallbacken. Tycker väldigt mycket om tallar. Och tänkte att tall, tål. Liksom att man siktar uppåt. Ja, lite luddigt så. Men jag testade ganska mycket med mina vänner. Frågade vad de tyckte. Och även när jag tog fram min logga så satt jag också och trixade och frågade dem. Och sa hur de uppfattade det. Så det kan vara värt att göra. Och kolla på vad andra har. Verkligen så, skärmdumpa när ni ser snygga loggor eller snygga företagsnamn. Man kan ju härma ganska mycket ändå. På ett smakfullt sätt. Jag frågade, du kanske sa det i början också. Förlåt om du inte är eller alltså, har du så här egen firma eller typ aktiebolag? Ja, just det. Nej, men det har jag faktiskt inte sagt. Jag har valt att ha enskild firma. Mest för att... Ja, men i början så var jag väl osäker på hur mycket jag skulle jobba med min firma. Och så var det väl den här osäkerheten också som jag lyfte efterhand här nu, att jag väl inte har tänkt att ja, men jag ska väl inte vara egenföretagare. Att jag har liksom ingen förebild där egentligen. Alla i min familj har alltid varit anställda och jag har väl inte haft någon rådfråga direkt. Så det känns som enskild firma är väl också lättast, enklast sådär rent... Ja, vad ska man säga, administrativt och lösa på egen hand. Så ja, det har jag gjort. Sen beror det ju på vad man gör. För min del så har jag inte behövt köpa någonting direkt i företaget. Nu peppar, min dator håller fortfarande. Men om jag behöver köpa en dator kanske jag får göra via företaget. Men annars så, just eftersom jag inte har maskiner eller någon bil eller dyra grejer så är inte det något som, ja men skulle företaget gå dåligt så kan jag ju bara lägga ner i så fall. Det är ingenting som kommer att drabba mig ekonomiskt på det sättet att jag har inventarier som kostar löpande. Utan då passar ju enskild firma bra. Det var det jag ville komma till. Att aktiebolag kan ju vara bra om man har tänkt sig att köpa in grejer eller om man på något sätt har utgifter till kunder så att man säkrar upp själv att inte vara... ekonomiskt ansvarig om man säger så. Jag tror, startar man en anläggningsfirma och gör det som enskild firma tror jag inte att det är en bra idé, för då kanske man köper in någon liten grävare och sånt och
då kan det ju ekonomiskt drabba en ganska hårt privat också. Så att man blir ju juridisk person om man är enskild, om man har en enskild firma. Och för mig passar det ändå bra eftersom jag inte har några utgifter direkt. Det är väl lite som det är rädsla när man tänker på att starta företag, att det är så mycket så här pappersarbete och grejer. Man tänker, åh, kommer jag allt fel, jag kan ingenting, fast man har läst kurs och typ glömt allting. Ja, och det är väl den bit som är minst rolig egentligen för min del. Jag tycker inte att det är jättekul med siffror rent allmänt och så. Har väl aldrig sett mig som något mattegeni. Jag kan tipsa om Bokio. Googla Bokio, Bokio. Det är ett gratisverktyg som man kan ha för fakturering och bokföring. Och jag tycker att det är ändå rätt så enkelt att använda. Sen är det ju liksom många grejer man ska tänka på efterhand. Saker som ska in till Skatteverket och så. Men det finns ändå rätt så bra listor på det. Verksamt.se har jättebra checklister på vad man ska tänka på och hur företagsåret ser ut. Så bara man har lite struktur på det, så tror jag att det ändå är lösbart. Så om ni startar enskild firma eller vilken bolagsform som helst, så gå in och kolla Verksamt och spara ner de listor och checklister som finns där. Utgå från dem, så löser det sig efterhand. Men det kan vara bra också. Känner man någon som är egenföretagare företagare rent allmänt, så passa på att fråga dem också. Jag har väl någon gång frågat någon kompis så där, men det kan vara ett bra sätt i början i alla fall. Sen kan man ju alltid ta hjälp också. Jag tror inte att det behöver kosta så mycket heller. Om man väl har fått upp en inkomst, så kanske det kan vara värt den summan, hellre än att sitta och slita sitt hår på att försöka lösa det själv. Jag hade till gud med hjärna bara. Men, Det är så spännande att det är kul med folk som är så här, kommit ut i arbetslivet. Hur mycket kontakt har du med dina gamla klasskamrater? Så här, liksom, har ni, hjälper ni varandra på något sätt? Eller, ja, men jag har kontakt med ganska många. Sen är det flera som startade upp ganska snart efter studierna och vissa som är på väg att göra det nu. Jag har några vänner som har kontakt med Gro mentorprogram. Det kan ni också kika på om det är något som, om det är så att någon av er vill starta företag. Så ja, men VentureLab och Gro, det är bra ingångar just för att få den här coachningen. Gro mentor har ju, då får man en mentor tilldelad sig då, som man har kontakt med löpande under ett års tid. Och som inte nödvändigtvis behöver vara från exakt den bransch man själv är i, utan det kan vara någon som har jobbat med något helt annat. Men där man liksom kan stöta och blöta eller idéer och tankar som man har just bara allmänt kring företagande. Så det vet jag att flera av mina vänner har nytta av. Sen är det väldigt blandat, att vissa hakade på och pluggade vidare direkt, fortsatte med det. Andra har jobbat med skötsel ett tag och några gör något helt annat. Någon hade jättetur och fick dag ett efter examen jobb som trädgårdsingenjör, parkingenjör, landskapsingenjör. Så det är väldigt olika vad vi har valt för banan. Men vi har ganska bra kontakt nu. Och vi som har startat företag har pratat om att ha någon typ av företagsgrupp. Vi har inte riktigt kommit igång med den, men vi märker av när vi pratar med varandra att vi har ungefär samma tankar om grejer. Och istället för att sitta själv då, så är det ju bättre att liksom stöta och blöta det. Så att vi förlänger VentureLab-tanken och gör det tillsammans. Så det kan man ju göra. Absolut. Vad läser ni? Är det trädgårdsingenjörer eller är det... Ja. Nej, lite blandat. Jag har läst landskapsingenjör. Och jag skriver nu mitt masterarbete i horticultural science. Jag funderar på att starta något företag senare, men jag vet inte riktigt vad, så jag tyckte det var en bra uppstart. Kul. Men det är ju det där, det är ju liksom i mån av vad man själv orkar med att göra. Jag tycker att det är kul att mixa olika grejer sådär, men jag förstår att inte alla gör det. Att jag hade klasskompisar som var helt matta på mig och frustrerad för att jag startade mitt företag under studietiden, och
Men då å andra sidan kanske inte jag siktade på att få femma i olika kurserna, utan mer bara så här, nej, men det här, jag vill lära mig de här sakerna, men jag kommer inte att kanske lägga ner blod, svett och tårar på just den här saken, för nu samtidigt vill jag kunna starta mitt företag. Så ja, det blir någon kompromiss där ibland också. Jag har en liten fråga. Mm? Ursäkta om ni hör att det borras. Ingen fara. Jag hör dig bättre än borrande. Du nämnde att du pluggar en master nu. Är det i landskapsarkitektur eller OHV? Eller vilken master läser du? Men det är lite så, jag har tagit fristående kurser nu. Så det har blivit lite så här, vad gör jag just nu? Har jag tid att göra någonting extra? Så då har jag valt att, förra terminen så läste jag Outdoor Environments for Children and Youth. Och nu läser jag, vad heter det nu då? Health Promoting Outdoor Environments kanske? Något sånt, ja. Så det är inom landskapsarkitektur båda de två. Men jag har inte egentligen sådär, jag har inte utstakat något mål att det här exakt ska jag göra, utan det beror lite på vad jag gör för övrigt, om jag hinner med. Men jag tycker att det är kul att fortsätta lära mig och vara kvar lite grann i Arlarp hela tiden också. Men jag har väl kommit fram till att gör jag masteruppsatsen så har jag det jag behöver sen efter den här kursen för att ta en master i landskapsarkitektur också. Så att, ja, det kanske blir det. Vi får se. Jag kommer jobba med mitt skötselprojekt här nu fram till slutet av mars. Så vi får se. Det kanske blir vidare att jag kommer att jobba med. Jag ska få en bebis i sommar också, så att jag, ja, i mån av tid. Så. Wow, vad du hinner med. Men det låter som en väldigt skön, liksom, för jag tror att vi på sista året trädgårdsingenjör, vi är några stycken ifrån min klass här. Och jag kände lite så här panik nu, bara, men gud, ska jag kastas ut ifrån Alnarp sen, liksom, vad ska jag ta vägen? Så det är lite betryggande att tänka att man då kan ta fristående kurser utan att söka ett helt program, liksom. Det låter som en skön. Ja, men verkligen. Och kika på, liksom, sen även antagningstiden har gått ut på restkurser. Det kan också vara ett sätt att bara, liksom, utmana sig själv. Att, finns det någonting i det här som jag skulle kunna nytta av? Det kanske inte är exakt, liksom, någonting på Alnarp. Det kanske är en projektledningskurs. Det rent allmänt så kan jag verkligen rekommendera projektledningskurs som något tillägg. Sådär, jag läste en... när jag läste medie- och kommunikationsvetenskap lade jag till projektledning, och den kursen tyckte jag var den allra bästa som jag fick med mig därifrån. För den kan man applicera på allt. Så ledarskap, liksom, rent allmänt, det är ju vettigt. Liksom förstå mötet med andra människor och hur man själv fungerar. Så, Så Cecilia, nu börjar vi... Får man lite närmare slutet. Det har varit jättekul att ha dig här. Och det har varit härligt att höra din resa från studie till egenföretagare. Och att du kanske inte hade allting solklart redan från början. För det har man inte som egen företagare. Det är så mycket saker man lär sig på vägen. Till exempel bokföring. Svintråkigt, men det måste göras. Och ja, det är bara att acceptera det. Men man lär sig det. Och det finns jättemycket bra hjälpmedel nu för tiden. Och återigen, ni är hjärtligt välkomna att höra av er till oss på VentureLab. Boka en tid för ett digitalt möte. Titta förbi. Jag vet om att vi har lite pandemi nu, men vi har ganska så stora lokaler så att vi kan hålla bra från varandra och så, om man nu inte vill göra det digitalt. Och det är liksom det. Det är fullständigt prestigelöst att komma hit. Man kan som sagt bara komma hit. Och våga fråga er själva. Det är jätteviktigt att, liksom, hela tiden fråga. Precis som alla andra frågar dig, se det som en möjlighet att förklara det vidare. Det är ingen kritik, det är ingenting, utan det är bara ett sätt att få det att gå framåt. Så att våga verkligen det. Återigen, tack så jättemycket. Och lycka till med skrivandet och trädgårdandet och allting. Tack. Så
hörs vi och syns vi längre fram förhoppningsvis. Tack så mycket för idag. Ha det gott. Tack så jättemycket. Ha det så bra. Tack för idag.